till Frysedal, Nypalen. Det var ett mycket snyggt fint personligt rekord. Och 2000 kronor rikare. Ja, kom igen nu killar! Det är bra Björn! Vattengradstekniken här. Göra en bedömning. Det är bra Björn! Träna lite mer vattengrava. Johan och de hoppar bra. Hej! Då blir Karls Kenya hoppning igen. Björn Hammar anar lite oro. Oro här. Här är Björn, kom igen nu. Härligt, kör på nu, sitta i den. Ja, kan hela vägen. Härligt, Johan, kör på nu. Jag är också på gång. Ett starkt sista varv. Mitt i nu Karl, kom igen nu, hela vägen. Uh-huh.